Eldsjälsgalan med miljonbingo presenteras i samarbete med Volvo, Göteborg, Solresor och Folkspel. Och nu, direkt från Lisebergshallen i Göteborg, Eldsjälsgalan med miljonbingo. På scenen, Sonja Aldé, Jill Jonsson, Markoolio, Sissel Kyrkjebø, Amy Diamond, Niklas Andersson, Andreas Stetsche och Carl Martinsson. Ställer upp framför tvn för här är kvällens programledare Lotta Engberg och Paolo Roberto. Hej på er allihopa! Hallå. Och varmt välkomna till vår Eldsjälsgalan med miljonbingo. Vi ska också dela ut pris till årets ledare, årets förening och årets eldsjäl. Och den som vinner kategorin årets eldsjäl kommer från... Jag visste det, Paolo. Alltså, du är inte i Kungsträdgården nu. Kan du inte försöka hålla fingrarna i styr? Okej, morsan. Ja, vi får se hur det går med det här priset lite senare. Men hörni, vi ska ju faktiskt spela miljonbingo. Om ni bara visste vilka fantastiska vinster vi har. Vi kommer att slå världsrekord i detta, jag lovar er. Titta på det här ska ni få se. Det handlar om sagolika resor till jordens alla hörn. New York, Söderhavet och Västindien. Och som min favoritvinst, ett alldeles eget semesterhus i Thailand. Och så har vi då kontantvinsterna. Ni kan alltså vinna 500 000, 1 miljon, 2 miljoner och ända upp till 3 miljoner kronor. Och så har vi en Volvo V70 som de kommer vinna. Och den kommer att få en ny bil i hela sitt liv. Det är du, Paolo. Det är inte dåligt. Det här kommer ni få veta mer om sen. Allt det här kommer ni att ha möjlighet att vinna när vi spelar miljonbingo direkt på brickan. Nu, Paolo, du kan ta fram den. Inte här, Lotta, om du vill se den. Men får ni faktiskt ta vänta. Ta fram den. Vilken då? Ja, men Lotten, Paolo. Jaha, Lotten. Du menar så. Ja, det är klart jag gjorde. Det ska vi spela senare. Men nu vad folk, nu kör vi. Här kommer hon. Jill Jonsson! Sitting a little too close, trying not to let it show. I keep losing my gun, you keep searching for words. I can almost read your mind. Do you wanna cross the line? Ah. Baby, say something, say. What you coming here for? Do we leave it where it is? Or just end it with a kiss? Do you wish we never met? Am I something you'll regret? Say something, say anything. Don't make me wait. Open the gate. Say something.
said you could. Some things need said, even though they're understood. Eldsjälarna brinner verkligen för vad de gör. Och jag har försökt fånga denna värme i det flytande glaset. Jag har tänkt på den positivitet eldsjälarna sprider omkring sig. Och det klara, genomskinliga i skulpturen symboliserar därför ett öppet sinnelag. Ja, det där var ju den riktiga statuetten som jag tack och lov inte hunnit slå sönder än. När jag var ung så var jag en ganska läskig typ. Stockholmspolisen klassade mig som en av de tre farligaste ungdomarna under 18 år i Sverige. Jag blev knivhuggen 3 gånger och att jag lever och står inför er här i mina fina kläder är föreningslivets förtjänst. Jag mer än någon annan här inne anledning att tacka idrottens eldsjälar. För mig handlar den här kvällen om att ge ett alternativ. Ett alternativ där så många unga människor som möjligt får chansen att få en bra start i livet. Här sitter de, kvällens 6 hjältar. De nominerade i kategorin Årets hjältar. Hur känns det att vara här? Fantastiskt. Tord, orientering? Ja, jag håller på med nästan hela mitt liv och jag ska fortsätta så länge jag orkar. Och du ser att orka 20 år till? Ja, och jag får många ungdomar med mig, så orkar man ännu mer. Tack så mycket. Stor applåd till Tord. En som kan bli ett av årets skäl. Här sitter också de nominerade i årets ledare, årets förening och årets unga eldsjäl. Under kvällens lopp kommer vi presentera 3 stycken finalister och därefter en vinnare, a champ. Jajamensan, det ska bli en riktig kämp här ikväll, det ska vi kora nämligen. Men nu hörni, har det blivit dags att ta fram er miljonbingolott. Ta och skrapa, för nu är det serie och lottnummer som gäller. Ni är väl säkert jättemånga som har talat om antikens 7 underverk. Och tyvärr är det så att det finns bara 1 kvar av dem idag, nämligen Keopspyramiden. Därför så gjorde man alltså en helt ny undersökning och tog fram världens 7 nya underverk. Och då kan jag säga att Paolo var alltså inte en av dem. Här ska ni få se vad ni kan vinna på serielottnummer. Titta nu. Första anhalt, klippstaden Petra i Jordanien.
huggen direkt ur klippan för 3000 år sedan. Nästa stopp, Taj Mahal i Indien. Denna fantastiska byggnad lät stormogulen Shah Jahan uppföra som ett mausoleum för sin favorithustru Mumtaz Mahal. Sedan vidare till Kina för att vandra på kinesiska muren och därefter Chichen Itza i Mexiko som var centrum för Maya-kulturen. Nästa anhalt, Machu Picchu, den otillgängliga inkastaden i Peru som återupptäcktes av Hiram Bingham 1911. Sedan Rio de Janeiro i Brasilien för att se den 38 meter höga Kristusstatyn. Och så då avslutningsvis till Rom för att kunna in platsen för antikens maffigaste gladiatorspel, Colosseum. Jajamensan, och det här är alltså en 25 dagar lång resa för två personer och den här är värd 200 000 kronor. Här ser vi då serielottnummer och serienummer är 117, alltså 0117 och lottnummer 32 250. Jag säger grattis, grattis! Och en ny chans att vinna den här resan kan ni få sen när vi spelar miljonbingo. Nu hör ni något helt annat. Något helt annat. Skulle någon av er vilja bli miljonär? Det kan ni bli ikväll. Då kan ni ringa in till oss på 099 315 90. Alltså 099 315 90. Och du kan bli miljonär. Det är du, Paolo. Det är jag. När vi kommer tillbaka härifrån Lisebergshallen, då ska vi låta ut en Volvo V70 som aldrig kommer att bli gammal. Tjena, tror jag går på den. Nu låter du som en napolitansk bilhandlare. Nej, men det är sant faktiskt. Ja, eller hur? Jo, men vinnaren kommer att få en ny Volvo V70 var tredje år hela livet ut. Fräck, va? Helt sjukt bra. Ja, men det är ett sjukt bra lotteri vi har här ikväll. Ja, och när vi kommer tillbaka ska vi också hylla årets ledare. Och dessutom ska vi höra Amy Diamond när hon tolkar Queen. Missa inte det. Min eldsjäl heter Martti Likama. Martti vallar skidorna i klubben och det har han jämt gjort så länge jag kan minnas. Martti sprider ett enormt lugn och inger trygghet. Och han är en positiv person så det känns väldigt bra att få ha med han ute på tävlingar. Tack Martti för allt du har gjort för mig och IFK Tärendö. Du är min eldsjäl. Hejsan och varmt välkomna tillbaka till Eldsjälsgalan som arrangeras av Folkspel. Det är alltså föreningslivets egna spelbolag. Och det är alltså Folkspel som står bakom alla stipendier som vi ska dela ut här ikväll. Och det ska vi göra till årets ledare, årets unga ledare, årets förening och årets eldsjäl. Folkspel driver ju Bingolotto och Sverigelotten som varje år ger Sveriges föreningar chansen att själv dra in pengar till sin verksamhet. Visst är det så, och vi befinner oss ju inte bara mitt i en eldsjälsgala utan även mitt i en utlottning av 1 miljon kronor. Fattar ni alltså? Någon av er där hemma kan bli miljonär genom att ringa in på 099 315 90. Alltså 099 315 90. Ja, och nu riktar vi alla Lisebergs strålkastare mot det svenska föreningslivet. Det har blivit dags för kvällens första prisutdelning. Ledaren är föreningens ryggrad och bygger för framtiden. En bra ledare inspirerar, skapar trygghet, ger utmaningar. Ledaren är ett föredöme och en förebild, speciellt för de unga i föreningen. Att vara en bra ledare är att göra Sverige till ett bättre land. Nu ska ni få träffa kandidaterna till årets ledare. Kennets engagemang för klubben är väldigt stort. Han har ett väldigt stort hjärta för klubben. Utan Kenneth hade nog inte Hörköping i Båtarklubb funnits. Jag svarar på det vad som driver mig, det kan jag inte. Det är bara att jag är så otroligt intresserad av min idrott. Vad fan är ishockey mot detta? Upp med knäna! Kren, aldrig! Kenneth han är en varmhjärtad människa, även om många tycker att han är lite bordus.
Sen när det går för dem som är sist. De är starka. Det finns inte någonting jag kan peka på som liksom är det mest varma, utan allting inom föreningen. Det spelar ingen roll om den är lille som är på en nybörjartävling, då är jag där och tittar, eller det är en kille som blir svensk mästare. Jag gläds lika mycket åt bägge. Hon tycker att det är viktigt att alla får speltid. Hon tycker det är viktigt att alla ska ha möjlighet till att utvecklas. Jag är en tjej som har spelat handboll sedan jag var 9-10 år. Och har spelat handboll aktivt kanske i 15 år. Så tänker ni på att ni är lite försiktiga då nu då? Man sa, jag vill lära dem att man ska vara schyssta kompisar och man ska respektera varandra och lyssna på varandra. Som ledare som inger det förtroendet som hon gör är ju ibland den närmaste personen för de här tjejerna, och de har haft lätt att kunna vända sig till henne. Ja, det som ligger mig närmast med mitt engagemang så det är nog när de försöker, eller inte kanske alltid lyckas, men att de försöker göra det så som jag har sagt. Jag har känt Rolf i över 10 år inom verksamheten här, och jag står aldrig still. En genuin idrottsfantast. Allt sedan barnsben, jag har spelat allt som tänkas kan. Räcker med boys! Kom igen! Till jobb med ungdomar, det är väl egentligen det bästa som finns. Så att man känner att man kan ge dem någonting. Rolf engagemang i föreningen betyder oerhört mycket. Jag tycker det känns kul att vi ökar sysselsätt. Ungdomar och de tycker att det är roligt. Sen om det blir en bonus va, så att det blir någon som blir riktigt duktig. Det är bara jättekul. Men det är huvudsaken att vi ökar fostra dem genom ungdomsåret. Och blir det inte hockeyspelare så kan det bli duktig medborgare. Alla de nominerade kommer få ett stipendium på 25 000 kronor. Men bara en kan kalla sig årets ledare. Och det är... Eva Boström! På målen i Linköping! Grattis! Med motivering. En ledare som engagerar och värnar om ungdomar både på och utanför planen. Skapar trygghet, gemenskap och trivsel. 30-årigt framgångsrikt ledarskap. Och här ser vi då hur Eva Boström från HK Linne får sitt diplom och dessutom checken på 25 000 kronor av folkspelsordförande Ulf Lönnqvist. Och lite rabarber. Grattis Eva Boström! Stor applåd! Ja, det här med att vara eldsjäl är faktiskt inte alltid så lätt. Man måste ju verkligen brinna för det man gör. Nu ska ni få träffa en som jag faktiskt tror har brunnit upp. Min passion, det är att utveckla Vasaloppet. Tablåbärshoppan, spillet det blir så här rinnigt och får inte bort det på kläderna. Och du står det inte nio mil på blåbärshoppan. Nej, du behöver gällare, saken ska åka så långt, vet du. Du behöver björn, bacon, os. Så är stekos som du bara inhalerar. Då närmar vi oss. Kanske en hästig spädgris och en flaska rött i det kanske. Vad tror du? Ja! Jag ger skjuten sen! Det är ett problem med att det är så mycket trängsel vid starten. Men då har jag tänkt så här, vet du. Att du gör så här. Att de får starta från varsitt håll. Hälften startar i Mora. Andra hälften startar i Sälen. Men när de möts på mitten, då blir det väl fullkomligt kaos? Ingen fara. Jag har gjort en skiss här. Tänk man ska bygga en rondell i Evertsberg. Så kommer du åkande här. Och så åker du bara runt där. Och så krockar du inte med varann. Då är det problemet löst. Ett annat problem, det är ju vallan. Hur ska vi lösa det? Hur ska vi lösa det? Det har jag en idé. Istället för att man vallar skidorna så kan du valla spåret istället. Får alla samma förutsättningar och så blir alla skitglada. Ja, det kommer ta lite tid. Men jag har ju till första söndagen i mars på mig. I fädens spår. För framtiden segrar. Ta!
Lite overdoer kan man väl säga. Ja, kan man lugnt säga. Hörrni, nu ska vi ta och kolla serielott nummer en, för vi kan alltså vinna en bil, och det är alltså en Volvo V70. Och det som är så fantastiskt med den här bilen är att man vinner en ny var tredje år, va? Det tycker jag är helt underbart. Grymt. Ja, jag har faktiskt räknat ut att värdet på detta är faktiskt 1,5 miljoner. Oj, vad du är bra på att räkna. Jag vill säga. Ja. Okej, okay, det är serielottnummer som gäller. Ni kikar på framsidan av era lott. Och här klickar de fram då siffrorna. Och det är serie 107, alltså 0107. Och lottnummer 45032 alltså. Grattis, grattis, säger vi till dig som har vunnit detta. Du, Paolo, alltså, ja. Allvarligt, du har väl aldrig sett en sån här? Du åker omkring i någon gammal pizzaräsebil, va? Hörru du, jag är småbarnsfars och ingen jävla stranddragare. Kombi, miljöbil, det kanske är du som skulle titta på den här. Men vadå, det är ju du som låter som en bilhandlare nu. Skulle du köpa en bil av mig? Nej, faktiskt aldrig. Nej, skulle inte jag heller. Nej, nu kör vi något helt annat. Här blir det musik. Här kommer Amy Diamond! Tonight, I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. And the world, I'll turn it inside out, yeah. I'm floating around in ecstasy, so don't. Of gravity, I'm releasing now, passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic. I'm a chip machine ready to reload. Like an atom bomb, I've got to explode. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm drowning at the speed of light. I wanna make a supersonic woman of you. Ledare blev Eva Boström med 30 år i branschen. Men föreningslivet är också väldigt beroende av sina unga ledare.
Utan alla unga ledare som kämpar och sliter dag ut och dag in är svenskt föreningsliv värdelöst. Att vara ledare inom föreningslivet innebär ett enormt slit. Det handlar om att dela med sig av sin tid och sin energi. Men det handlar också om att inspirera, uppmuntra och om att främja valfrihet och möjligheter. Vi måste också våga släppa in nya idéer. Det är ju de unga som är svenskt föreningslivs framtid. Nu ska ni få träffa årets kandidater för årets unga ledare. Martins ledarskap präglas nog mycket av att alla ska få vara med och alla har lika värde. Det är viktigt att alla känner att de är hemma och att ingen känner sig utanför. Det som jag personligen tycker är viktigast är att man respekterar varandra. Man jobbar tillsammans för att skapa en bättre värld. Och vi föds olika, så varför dö som kopior? Jag tror att Martin drivs av glädjen när han får saker och ting gjort. Alltså glädje han ser i andra människor. Jag känner mig extra stolt när man ser hur bra det går för de som är med i scouterna. Man ser att de har verkligen fått nya värderingar och attityder som de har fått med sig ut i sitt vanliga liv. Robert är en bra kille. Han är väldigt ödmjuk. Han har tid och tar sig tid. Och han är inte heller rädd för att säga ifrån. Jag är målvaktstränare för damlaget och målvaktstränare för flickor 14 och pojkar 96. Robert har för oss en viktig roll, för när man ser som det är idag så försvinner ju de här äldre gardet eldsjälar. Jag hoppas dels att jag kommer få jobb här i Luleå så man kan fortsätta inom föreningen. Ja, men det man får tillbaka är att man träffar mycket nya människor som man kan umgås med och lär sig mycket av nya olika tränare och blir en bra ledare, får mycket ledaregenskaper. Lindas engagemang i klubben betyder ju att vi har ju fler tjejer som fortsätter. De slutar inte efter en säsong, utan de fortsätter. Det jag vill försöka förmedla till de tjejerna som är tränare för i Limhamn är att försöka ta hand om varandra, se till att skapa rättvisa, skapa ett schysst klimat i gruppen. Mycket ambitiös tjej. Hon är alltså en bra förebild. Allt det här kommer från henne själv. Det är mycket, mycket få tjejer som är så fast intresserade. För att försöka få tjejerna att stanna kvar så försöker vi köra lite sociala aktiviteter utanför träningshallen också. Det som ligger mig varmast om hjärtat när det gäller Limhamnsbåtnäsklubb, det är helt klart mina tjejer. Jag har följt med dem en del från dem att de var 9-10 år bara och fortsatt hela vägen upp. Så det är att vi ser dem utvecklas och ser att de fortsätter med sporten, det tycker jag är fantastiskt. Alla de nominerade kommer få ett stipendium på 25 000 kronor. Men det finns bara en som kommer att kunna kalla sig Sveriges unga ledare. Och det är... killen som kan slå en dubbel pålstick bättre än någon annan, Martin Björgel, Bunkeflo scoutkår. Med motivering, initiativrik, pådrivare och förebild för barn och ungdomar. Alltid redo för förnyelse. En ung ledare i tiden. Fått det smita. Och då ser vi här hur Martin får... ifrån Ulf Lönnqvist ett stipendium på 25 000 kronor. Och Martin är alltså ledare för Brunkeflo scoutkår. Och blommor och blader. Stor applåd, Martin Björgel! Grattis, årets unga ledare! Ja, visst grattis, Martin. Hörrni, ni har ju fortfarande möjlighet att bli miljonärer genom att bara ringa in hit till oss. Telefonnumret är 099 315 90. Alltså 099 315 90. Det kan ni inte missa.
Ja, det finns tusentals personer som är nominerade till nästa pris, årets eldsjäl. Men av dem har vår jury valt ut de här sex som får komma hit ikväll. Av dem ska vi presentera tre stycken finalister som ni där hemma sen kan rösta fram till årets eldsjäl. Och den första finalisten är... Eva Johansson! Grattis! Stor applåd! Och så springer du och så kastar du allt. Så ja, strålande! ...1965 började jag spela handboll. Och för jag tyckte att det verkar så kul det här med att vara med ett lag. Titta på bollen hela tiden nu, tjejer. Engagerad, det är väl det största ordet man kan säga om Eva egentligen. Skjut då, Signe! Skjut! Jag jobbar med barn. Man börjar med bolllekis vid 5-6. Och sen så har jag bollskola för 7- och 8-åringar. Och sen är det, tränar jag klasser mellan 3-an, 4-an, 5-an, 6-an. Titta här. Här står hon alldeles där. Och vad händer där? Ingen. Så ja. Hon får igång de här små barnen, får dem intresserade av fysisk aktivitet. Och får dem att sen, många av dem, fortsätta med idrott. Mitt mål med alltihopa, det är ju dels att man skapar ett intresse hos varje barn och dels att man får chansen och fostra dem lite. Sen så tycker jag att hon tar ungdomarna på allvar. Men också vågar vara vuxen mot ungdomarna. Ja, pojkar. Då har vi lite utvärdering av vår skötsamhetskampanj. Nu har ett år. Nej, jag är extra stolt. Det är ju självklart här när man ser mina barn har växt upp, blivit A-lagsspelare. Jag brukar säga att jag bara leker. Om jag nu skulle få uttrycka mig ett enda ord, vad mitt engagemang i föreningen och så skulle vara, så är det glädje. Eva Johansson, vår första kandidat, de andra två får ni träffa senare. Vi kommer alltså i nästa akt att spela ett bingo. Jag lovar, ni kommer att svimma där hemma. Det är fantastiska vinster, verkligen. Absolut. Jag är nästan svimmat. Ja, det är så det var. Och sen kommer vi få träffa mer nominerade priset Årets eldsjäl. Absolut. Och så blir det musik. Sonja Aldén kommer och sjunger för oss. Och dessutom blir det ett underbart Red Pack Melody tillsammans med Niklas Andersson, Andres Esteche och tillsammans med Carl Martindahl. Ni ringer in på miljonen. Vi tar en kort paus. Nu sitter jag här och vetar upp mig som fasen på det här med skänka pengar och föreningslivet, tiggerier, att bingolott och allt detta, det bara öster över pengar på folk. Kan man inte ärva pengar som alla andra människor gör och klara sig själva? När jag var ung och grön och föreningsmänniska, hur fick vi pengar? Inte fan vet jag, jag hade det från början. Ska man brysa om sånt där? Min eldsjäl heter Inga-Lisa Jonsson. Inga-Lisa är för mig den här ideella verksamheten personifierad. Alltså utan sådana som Inga-Lisa i Sveriges idrottsvärld så skulle inte idrotten fungera så pass bra som den gör i Sverige. Hej Inga-Lisa, jag skulle bara vilja tacka dig för allt du har gjort för mig och att du har stöttat mig genom alla mina olika karriärer och framförallt för allt du har gjort för svensk idrott. Tillbaka till Eldsjälsgalan där vi firar att Sverige, de är världsmästare i föreningsliv. Och vi ska inte bara prata om föreningslivet i stort, utan vi ska bli lite personliga och lyfta fram några riktiga superhjältar. Vi vet redan att årets ledare heter Eva Boström, årets unga ledare heter Martin Björgen.
Och sen kan man ju fortfarande ringa in och vinna på miljonen kan man göra. Vi har knappt en minut på er att ringa. Telefonnumret är 099 315 90. Alltså 099 315 90. Gör det. Eller så kan ni luta tillbaka och så bara njuta. För här kommer Sonja Aldin. Utan att visa mig ditt mål och inte stjäla av min godhet för att fylla upp ditt hål. Och du får inte riva mina murar som jag omsorgsfullt har byggt, om du inte skyddar mina drömmar så att jag kan somna tryggt. Och du får inte ha mig som en dröm när jag vill vara din verklighet. Du får inte säga att du hoppas om du inte tror du vet. Men du får ta den tid du behöver för att förstå vad det är du vill. Du får be en bön att tiden du behöver räcker till. Och du får samla dina tankar så att vår själar kan få ro, och så att allting som vi lovade oss själva kan få gro. Och du får inte andas på min panna, inte få mig falla mer, om du inte sen stå för all den oreda du ger. Och du får inte röra vid mitt hjärta som om allt var uppenbart, men jag önskar inget hellre än att du gör allting mot mig ideellt som kranskulle i flera år, och många tror ju att det är lätt som en plätt, men
Det är mycket arbete om man ska ligga på topp. Sträck på armarna! Häng på! Häng av! Jag vill ju bli Europas första professionella kranskulle. Men då gäller det att synas och tacka ja till de jobb man får. Hej! Jag har vunnit 100 kronor på min lott här. Ja. Då får jag lov att gratulera! Nu håller vi tummarna. Åh, så fantastiskt! Har ni sett? Jaha, här kommer Dennis Johansson, kranskullen och... Har ni sett? Har ni sett? Dennis Johansson. Helt otroligt. Fantastiskt. Jag gillar ju utmaningar och sådär. Och... Ja, det allra svåraste, det måste ändå vara lagsporten. Så kan det gå. Hörrni, nu har vi fått fram vår första miljonär här ikväll. Och nu sitter ni säkert många hemma och undrar, kan det vara jag? Kan det vara jag? Det kan det. Vinnare av den första miljonen är Anders Holmqvist ifrån Eskilstuna. Grattis! Vad fräckt, sitta hemma i soffan och så får man en miljon sådär. Grattis, grattis, säger vi till dig. Nu känns det som att jag skulle vilja ha största möjliga tystnad. Jag måste koncentrera mig lite grann. För nu ska vi slå världsrekord i bingo. Ska vi göra. Och hur gör man då? Jo, man tar helt enkelt världens bästa vinster och kastar ihop och så spelar man. Kolla bara här vad ni kan vinna. Klassiska lyxklockor. Valfria kvalitetssängar för hela familjen. Och hemmabioanläggning i prisad skandinavisk design. Upplev svenskarnas mest populära resmål på lyxhotellet i San Augustin. All inclusive för hela familjen. New York, städernas stad. Du bor på lyxhotell vid Times Square och får 25 000 kronor att hoppa upp på Manhattan. En helikoptertur över Manhattan, det ingår. Västindien är inget annat än en dröm. Från lyxkryssaren så kan du beskåda och besöka ett pärlband av fantastiska öar. Du bor lyxigt i en egen svit på 80 kvadrat ombord. Är du trött på att behöva armbåga dig fram till en solstol på chartersemester? Då är lösningen en vistelse på en helt egen ö vid stora barriärrevet. Wilson Island är ett osannolikt paradis. Fem duttar i rad på rätt ställe. Och så får du det här huset i Mepin i östra Thailand. Inklusive tur- och returresor dit för hela familjen. Huset har egen veranda, pool och ligger cirka 150 meter från havet. Och så en ny chans att vinna resan till världens sju underverk. Ja visst, och självklart kan man också vinna bilar direkt på veckan. Den här C30, den är specialdesignad för kvällen. Antingen tar du den precis som den är eller så får du designa en helt egen. Och så det här är en av våra bilnyheter, Volvo XC60. Och så har vi givetvis en ny chans att vinna Volvos storsäljare, en V70, för resten av livet. Och totalt vinstvärde på den här är 1,5 miljon. Sen har vi ju kontanterna. Ja, vi kan väl börja lite lätt med 100 kronor, men öka på direkt. Och det handlar om 1000 kronor, 10 000 kronor, 50 000 kronor, en kvarts miljon, en halv miljon. Gå vidare till 1 miljon kronor, 2 miljoner kronor, och gott folk, ni kan även vinna 3 miljoner kronor direkt på er bingobricka. Och ni som har fällt upp en lott, ni ser att ni har dubbla brickor. Vi ska spela på båda två samtidigt, alltså båda spelfälten spelar vi så på. Och nu säger jag bara lycka till, för här kommer världens första, enda och helt klart bästa miljonbingo. Och då går folk, tar ni fram pennorna så att ni kan vara med, för här startar vi alltihopa och vi börjar med Bertil. Bertil 7. Enkel 7a. Går vidare med Olof. Olof 71. 7a, 1a. Olof. Nu är det Olof 69. 69. Vi går vidare med Ivar. Vi har Ivar
27. Tvåa, 7a. Gustav. Och Gustav, 58. Femma, 8. Vidare Gustav. Och nu är det Gustav, 57. Femma, 7a. Olof. Vi har Olof, 73. Sjua, 3. Bertil. Bertil, 8. Enkel, 8. Bertil igen. Den här gången har vi Bertil, 9. Enkel, 9. Niklas. Niklas, 43. 4, 3. Och vidare med Ivar. Ivar, 30. Ivar, 30. 3, 0. Nu har vi bingo här i Lisebergshallen. Niklas. Niklas, 31. 3, 1. Bertil. Bertil, 15. 1, 5. Fortsätter med Ivar. Ivar, 29. 2, 9. Niklas. Och vi har Niklas, 38. 3, 8. Niklas. Niklas, 41. 4, 1. Olof. Olof, 75. 7, 5. Gustav. Ja, Gustav, 55. 5, 5. Niklas. Niklas, 34. 3, 4. Olof. Och vi har Olof, 64. 6, 4. Allvarligt talat, kära folk som sitter där hemma. Alltså jag förmodar att det är många nu som sitter och kanske har 4 duttar på 1 miljon. Eller 2 miljoner, eller 3 miljoner, eller resan till Västindien. Alltså det är ju fantastiskt spännande. Och ni har fortfarande möjlighet att vinna. För alldeles strax så drar vi igång igen och fortsätter. Och då har ni möjlighet att bli riktiga, riktiga vinnare. Okej, då kör vi igång igen. Vi fortsätter och här kommer Gustav. Och vi har Gustav, 53. 5, 3. Ivar. Ivar, 22. 2, 2. Olof. Olof, 62. 6, 2. Ivar. Vi har Ivar, 17. 1, 7. Fortsätter med Gustav. Gustav, 51. 5, 1.
Ivar. Ivar, 28. 2, 8. Olof. Olof, 63. 6, 3. Gustav. Ja, Gustav, 59. 5, 9. Niklas. Niklas, 32. 3, 2. Och där gott folk, så är det bingo! Jättegrattis till alla er som har fått bingo där hemma och även här i Lisebergshallen. Alltså vilka fantastiska vinster det har blivit idag. Grattis! Men hörni, ni som inte fick bingo, kasta inte bort lotten. För det finns fortfarande vinstmöjligheter för det. Som ni ser så har jag fått Paolo bredvid mig, och imorgon är ju nyårsafton, det är då man ska ha smoking på sig, men du kunde inte vänta. Ja, jävlar vad jag är snygg. Vore jag ödmjuk, vore jag perfekt. Och nu ska vi träffa tre killar som inte heller kunde hålla sig, och för första gången uppträder de tillsammans. Absolut. Här har ni Niklas Andersson, Andres Esteche och Carl Martin Dahl. It's a new dawn. It's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. So good, fish in the sea. You know how I feel. River running free. You know how I feel. Blossom on a tree. You know how I feel. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life. Hey! Start when you shine. You know how I feel. Scent on the pine. Said I dance now and every chance at the hunky tonks, and just for some drinks and tips. But most of the time I just spend behind these county bars. You see some drinks a bit, and then he shook his head. To the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me
sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Himself, then he has not to say the things he truly feels, and not the words of the one who kneels. Let the record show, I took the lows, and it must. Hörrni, vann ni inte på bingot så kommer här en ny chans. Vi har alltså tre resor kvar. En kryssning till Västindien, en resa till New York och en till Gran Canaria. Och vill ni vinna den, då ringer ni på 099-315-70. Och det är alltså du som inte har fått bingo. Du har möjlighet att ringa på detta. Alltså 099-315-70. Hallå? Ja, sex nominerade eldsjälar ska bli tre innan ni där hemma får vara med och rösta. Den första som ni kan rösta på ser ut så här. Eva Johansson. Och nästa som ni snart kan rösta på där hemma är... Benny Salén! Ett bra exempel på Bennys engagemang är ju att han i alla år har sålt bingolotter inne i Ulricehamn på lördagar. Så jag har sålt det sedan 92. Jag har räknat med för ett par år sedan att jag har dragit in 1 miljon till klubben. Jag har missat, tror jag, 13 år. Jag har räknat på de här åren sedan 92. Men var det inte för ont? Det jobbet som Benny lägger ner för Marbergs idrottsförening, det är ju fullständigt ovärderligt. Det betyder så mycket. Här är min avpassning. Där är jag. Jag är som en kanslist. Sköt domarbeställning, övergångar, kontakt med fotbollsförbundet. Jag sköter insläpp i matcher, hissar flaggorna, städar. Sätter efter vi går hem. Benny är ju en riktig eldsjäl. All tillgänglig fritid tror jag han håller på med saker som kan gynna andra personer än han själv. Nej, de här, jag ska bara sätta ihop de här kokböckerna som vi ska sälja ut. Barnen kommer och går på Marbäck och småbarnen som dagis och ropar med Benny hela tiden och kommer fram och kramar mig och frågar om de kallar mig för farfar. Och... De har ingen farfar, men det är för mig glädje då orkar man jobba vidare. Så man säger hur länge man orkar. Det är 66 nu, så. Men det ska man tänka på. Det är inte något projekt som bara för länge. Ja, Eva Johansson, Önnereds HK. Och Benny Salén från Marbäcks IF, alltså två av de tre finalisterna har när ni ska välja årets eldsjäl. Och den tredje kommer ni att få se lite senare när vi kommer tillbaka. Och ni vet väl att det är då också vi startar telefonomröstningen. Ja, och så blir det mera musik med Marcolio och Sissel Kyrkjebø. Och man kan ju verkligen inte säga att vi inte varierar oss här. Absolut inte. Sen har ni fortfarande möjlighet, ni som inte fick bingo, att ringa in på de här tre resorna. Det handlar om Västindien, New York och Gran Canaria.
Och telefonnumret är 099 315 70. Det får ni inte missa. Vi ses senare. Jag kan ju säga att det som var kanske själva kärnan i föreningslivet, det var drinkarna. Att man efteråt gick in, åkte vid Operakällaren, och vi var i Stockholm och var vi i Göteborg, så gick vi på Äggers. Och det var sås till kycklingen, ska ni veta. Det var inte det där, herregud, nu äter man sån där GI-mat och sådär. Då var det såsen som var den viktigaste i föreningslivet. Min eldsjäl heter Ulf Friberg. Jag träffade honom första gången 1993-94. Han har stöttat mig och hjälpt mig i min karriär. Varit med i vått och torrt i många pass genom åren. 13 år nu. Visat stort engagemang. Ulf, du är min eldsjäl. Tack så mycket för allt du har gjort för mig och klubben. Det har betytt väldigt mycket. Välkomna tillbaka till Eldsjälsgalan från Lisebergshallen och rakt ut i TV4. Ja, förutom att uppmärksamma fantastiska prestationer inom föreningslivet så har vi ju faktiskt delat ut mängders med miljoner. Men nu ska vi ha fler vinnare, ska vi. Och det handlar om resor. Vi börjar med vinnaren av resan till Västindien. Säger vi grattis till Bo Ivarsson ifrån Kinnarp. Sen har vi resan till New York. Jenny Edfeldt ifrån Luleå. Det ska vi skicka hela vägen till New York. Och till sist på Gran Canaria-resan den vagn Bengt Johansson ifrån Vargön. Vi säger grattis, grattis, ha så trevligt på semester. Nu har det blivit dags att utse den riktiga tungviktsmästaren här ikväll, årets eldsjäl. Vi har ju träffat två kandidater, Eva och Benny. Dags för att utse den tredje och sista kandidaten som ni där hemma snart kan rösta på. Benny Salén! Harald Hoffman, förlåt, Harald Hoffman! Harald, ja. Han fixar leasingbilar, han fixar jobb, han fixar tränare, han fixar bollar, han fixar västar. Han är överallt och han gör allt. Ja, i andra IF så jag gör det, jag får säga, allting, ingenting är främmande. Han gör det med en glädje och en entusiasm som är unik. Det största ögonblicket var ändå när vi gick upp i elitserien, för det var så overkligt. Och vi har varit 3 år i division 1 och vi är det 5:e året i elitserien. Så det är en fantastisk resa som vi har fått varit med om allihop igen. Vi har startat 2 nya grupper i år. Det är så roligt att se dem hålla på där och leka innebandy. För det handlar inte om träna innebandy i den åldern, utan de lekar tillsammans och har jättekul. Haras arbete betyder allt i klubben. Alltså, han ser alla och han är glad, positiv och brinner för det här. Och det är sånt smitt av sig. Utan Haras entusiasm och hans engagemang, hans brinnande intresse för det här, så har inte ändå varit den klubben den är idag. Absolut inte. Min tid som jag lägger ner i andra, jag vågar inte berätta det, för att jag kunde hålla hemligt för min hustru när hon jobbar, men nu är hon hemma och nu märker hon att jag så jobbar så mycket med andra. Ja, Harald och Benny, jag lyckades blanda ihop det, men med tanke på att jag har gjort näst mest proffsfighter i svensk boxningshistoria så är jag ganska nöjd med min insats än så länge. Harald, träffar du din fru något då? Det händer. Det är 42 år imorgon. Okej, okay. Men hur ofta träffar du henne? Ja, det förtäljer jag inte.
Det är tur att det finns kvinnor med tålamod. Jag är gift med en sån. Vem av de här tre superhjältarna förtjänar bäst titeln årets eldsjäl? Det är ni tittare där hemma som avgör det. Ni har en kvart på er att ringa nu och man behöver ingen lott för att vara med. Men jag bestämmer när vi öppnar telefonslussarna. Och det gör vi inte nu och inte nu, men nu. Sätt igång och ringa! Engagerad, det är väl det största ordet man kan säga om Eva egentligen. Sjukt då, Signe! Jag jobbar med barn. Man börjar med bolllekis vid 5-6. Och sen så har jag bollskola för 7- och 8-åringar. Det jobbet som Benny lägger ner för Marbergs idrottsförening, det är ju fullständigt ovärderligt. Det betyder så mycket. All tillgänglig fritid tror jag han håller på med saker som kan gynna andra personer än han själv. Haralds arbete betyder allt i klubben. Alltså, han ser alla. Utan Haralds entusiasm och hans engagemang, hans brinnande intresse för det här, så har inte ändå varit den klubben den är idag. Är du sugen på att ta med dig hela familjen till det underbara Thailand? Var du med och rösta fram årets eldsjäl så har du samtidigt chansen att vinna en exklusiv Thailandsresa för 4 personer, värde 60 000 kronor. Ring och rösta på årets eldsjäl. Eva Johansson 099 435 01. Benny Salén 099 435 02. Harald Hoffman 099 435 03. Ja, ibland som boxare får man ju skriva autografer, ofta till unga killar som gillar fighting, men häromdagen kom det fram ett gäng med unga tjejer som ville ha min autograf. Och då blir man ju lite extra glad. Tills jag förstod att de hade förväxlat mig med Macaulion. Här kommer han. Originalet. Ja, kom igen! Jag är tillbaka. Står på pall. Återigen en guldmedalj. En trevlig detalj. Och långa spår. Skapat till sitt 10 år. Glider och glassar med hyfsad lön. Du är super, har du tid i några minuter? Jag njuter, men vill ha mer. En staty i varje kvarter. Och i år blir det sent och det vore hett. Det största grej som folk har hett. Det borde skrivas en låt till mig nära. Här ska vara mangel om jag får besvär. En pappig melodi som folk har funktion när jag går förbi. Här kommer gåvan från himmelen. Mamma Markolio. Ja, ja, ja. Som en finlandsbåt som alla vet. Jag är speciell, borde få ett pris av Alfred Nobel. I utstrålning, slash energi, i litteratur och i kemi. Borde få en gata med mitt namn, min egen jakt i varje hand. Man glider fram som en kung, visar sig själv, evigt dum. I med fler slott, vill leva gott. Ett eget land, det vore något. En konstnär som berör, till hylla som Sibon. Här kommer gåva från himmelen. Mamma Markolio. Det är jag, det är jag. Här kommer gåvan från himmelen. Mamma Markolio. Och man kan aldrig få nog av den. Mamma Markolio. Lite där. Här kommer gåvan.
Jajamän! Omröstningen om årets eldsjäl pågår precis just nu och du kanske ännu inte har bestämt dig. Här har du de tre kandidaterna. Antingen väljer du Eva Johansson och då ringer du på 099-435-01. Benny Salén 099-435-02. Eller då till sist Harald Hoffman 099-435-03. Och glöm inte bort att det är du som bestämmer. Juryn däremot har bestämt vem som ska vinna i den här kategorin. En förening är en viktig del av samhället som betyder oerhört mycket för många människor på orten där den verkar. Att det finns föreningar som kan skapa meningsfull fritid för barn och ungdomar är otroligt viktigt. De nominerade i kategorin Årets förening är... Lidköpings IF. Lidköping är Sveriges första miljöcertifierade fotbollsförening. Föreningen jobbar också mycket aktivt med frågor om kost, etik och moral. Droger, självkänsla och gruppgemenskap. Målet är att få fram många duktiga fotbollsspelare, men ännu fler duktiga medborgare. Grytgöls IK. Grytgöls IK är en stor förening på en liten ort som tydligt har profilerat sig som en förening för alla. Man bedriver idrotterna fotboll, skidor och varpa, men har även en egen nyårsrevy, folkpark och biblioteksfilial. HIF Klinten. Denna förening i nordöstra Skåne har under året gjort en stor satsning på funktionshindrade barn och ungdomar. Och på så sätt gett dessa en mer meningsfull och självständig fritid. Klinten har också ett framgångsrikt samarbete med grundsärskolan och gymnasiesärskolan i Hässleholm. Tre nominerade, men bara en kommer gå härifrån med ett stipendium på 50 000 kronor. Och det är... Årets förening är... Grytgöls IK! Grattis! Med motivering, en stor förening på en liten ort, engagerad och pådrivande i samhällets utveckling. Ett strålande exempel på föreningslivets betydelse för ung och gammal. Och priset till årets förening delas ut i samarbete med Göteborg och Company. Här ser vi då Anders Bengtsson som möter Göran Johansson som kommer från Göteborg & Company. Här får han då stipendiet på 50 000 kronor. Grattis till Grötjes! Grötjes IF! Grattis, grattis, säger vi. Hörrni, om man hamnar i Göteborg så är det Liseberg man går på, det är den stora nöjesparken. Man kan gå i allsäng och sång där också om man vill. Men vill man ge sig ut i den stora vida världen så kan man ju få göra det om man har en lott. Kolla här och se vad ni kan vinna. I mitt jobb så har jag haft nöjet att se massor med nöjesparker runt hela världen. Därför är det alldeles extra roligt att sätta samman nästa vinst. En familj ska 5 år i rad få besöka 5 av världens allra mest fantastiska nöjesparker. Nästa år går resan till Europa Park i södra Tyskland. En av Europas absolut största nöjesparker. 2010 går resan till Universal Studios i Florida. 2011 till Dollywood i Tennessee som är uppbyggd kring den timmerstuga där Dolly Parton själv växte upp. Och 2012 till SeaWorld i underbara San Diego. År 2013 är ni välkomna hit till Liseberg, Nordens största nöjespark. Och jag ser fram emot att få ta väl hand om er och höra om era berättelser om äventyren i världen. Ja, vad härligt. Och den här resan är alltså för 4 personer. Och värdet är alltså 200 000 kronor per resa. Vi har alltså 2 CD och lottnummer. Och vi börjar med serie 102, alltså 0102. Och lottnummer 55 481. Dig skickar vi runt, ska du få ha roligt över hela världen.
Och så nästa serienummer, det är 128-0128 och lottnummer 13429. Grattis säger vi till er, välkomna till Göteborg också. Nu gott folk, nu ska ni få träffa Nektergalen från Norge. Hon har alltså Nordens, kan jag säga, i särklass vackraste röst. Här kommer Sissel Kjøkjebø. And days of all exile
Sissel Kyrkjebø, helt fantastiskt, det är magiskt. Va? Ja. Årets eldsjäl kommer heta Eva Johansson, Benny Salén eller Harald Hoffman. Du bestämmer och vinnaren koras efter pausen. Och sen dessutom ska vi låta ut en resa som man får åka utomlands en gång per vecka, en gång per år i 5 år i rad. Det är ni. För sista gången ikväll säga, eldsjälsgalan är strax tillbaka. Min eldsjäl heter Tobbe Svensson. Tobbe gör ju allt, känns det som. Han hämtar bollar under träningen, fyller på vattenflaskor, fixar med kläderna, träningskläder, matchkläder och allt. Så vi kommer till ett dukat bord kan man säga när vi kommer till träningar och matcher. Tobbe, du är min eldsjäl. Utan dig hade jag aldrig klarat det. Riktigt välkomna tillbaka till den sista akten. Det är ju faktiskt nu det ska avgöras. Ja, blir det Eva Johansson, Benny Salén eller Harald Hoffman som blir årets eldsjäl? Det är ni där hemma som har bestämt er och vi tackar alla som har ringt in och röstat. Överskottet går direkt in i den fortsatta verksamheten i Sveriges föreningar. Men nu bestämmer jag att telefonslussarna stänger. Inte nu. Inte nu. Men stäng slussarna. Men nu. Ja visst, och nu är de stängda. Och sen är det ju faktiskt så att oavsett hur aktiv man är i föreningar eller andra sätt så kan man ibland behöva åka iväg på en fantastisk resa, en resa deluxe. Kolla på en lott, titta här på vad ni kan vinna. Den här vinsten tar dig jorden runt till världens bästa stränder. Det första året bär du av till Thailand och till Phi Phi Island. 2010 går resan till Miami Beach i Florida. 2011 Diani Beach direkt vid Indiska oceanen i Kenya. 2012 bär det av till Bondi Beach i Sydney, en av världens finaste stränder. 2013 går resan till juvelen i kronan, den 4 km långa Copacabana. Och då ska vi ta fram våra vinnare här och det är serielottnummer som gäller. Den här resan är för 2 personer och värdet är alltså 300 000 kronor. Helt fantastiskt. Ni kollar serielottnummer och här har vi då alltså serie 131, alltså 0131 och lottnummer 30 534. En vinnare till ska vi ha och då har vi serie 136, alltså 0136. Och lottnummer 34 157. Vi säger grattis, grattis till er båda. Härligt! Eldsjälsgalan har kommit fram till sin absoluta höjdpunkt. Varje dag finns det hundratals människor, tusentals människor som gör sig, som ser till att det svenska föreningslivet funkar. Men nu har det blivit dags att utse den ultimata representanten för alla dessa eldsjälar. Och vi säger stort tack till alla er som har ringt och röstat. Och så säger vi också grattis till någon som fick en Thailandsresa på kuppen. Ja, och för att dela ut ett sånt här fint pris så duger det inte med någon gammal punchyboxare. Och ska jag vara riktigt ärlig så duger det inte med någon dansbandsångerska att börja växa mössa på heller. Utan här behöver vi lite hjälp. Mina damer och herrar, för att dela ut priset till årets eldsjäl kommer ingen mindre än fotbollslegenden Torbjörn Nilsson! Nej. Jäklar, vilken balja där. Vad är en eldsjäl för dig? Ja, det är ganska enkelt. Det är en person som lägger ner väldigt mycket tid. Och kanske framförallt det viktigaste då, att inte vänta något åter. Nej, och vi som har lyckats en del med våra karriärer och sånt där, vi är ju evigt tacksamma för de människorna som har lagt otrolig tid för oss, är det inte så? Det är så. Ja, dags! Ja, vi ska ta och presentera våra finalister och det är alltså Eva Johansson, det är Benny Salén och till sist Harald Hoffman.
Vinnaren, årets eldsjäl 2008 är varsågod, Torbjörn. Årets eldsjäl 2008 blir Harald Hoffman. Harald Hoffman, grattis! Harald Hoffman, alltså årets eldsjäl. Grattis. Stort grattis. Och här kommer kramen från Torbjörn. Och här överräcker också Torbjörn Nilsson Kjell Engmans statyett. Och priset årets eldsjäl delas ut i samarbete tillsammans med Volvo. Och här kommer Bengt Magnusson från Volvo, räcker över diplom och checken på 50 000 kronor. Och eftersom Harald Hoppman är målen för alla de hundratusentals människor runt om i landet som sliter ideellt, så har Bengt med sig en liten överraskning. Kolla Harald, det är nyckel. Och det är nyckel till dig. Och du har vunnit en alldeles egen Volvo V50. Ja, nu får du glömma med. Grattis. Grattis, en helt egen gurka. Hela den här galan har ju till för att hylla dig. Hur känns det? Ja, det är otroligt. Jag tror inte det är sant. Nej. Ja, det är helt fantastiskt. Grattis, och du är verkligen värd det här. Vi måste bocka oss alla. Och du är representant för alla de som sliter så otroligt hårt för att vi ska få ett idrottsliv. Jag vill tacka alla som har röstat på mig, ringt mig. Det är inte bara Gotamäka och inte Gendebar. Vi är 366 stycken och det räcker nog inte till. Tack alla, tack Juri, tack Göran som har sammanställt det hemma i Gendre. Och tack alla hemma i Gendre och alla. Stor applåd! Årets äldre! Fantastiskt! Ja. Och vi vet att det finns många fler av er där hemma som har kämpat och slitit lika mycket. Ta åt er av detta, det här har varit er kväll. Och hoppas att det här ger er mer energi att orka och fortsätta. Ja, och... För alla som har köpt lotter. Ja, tack alla er som har köpt lotter. Priset, alla pengarna kommer gå in i den fortsatta verksamheten i Sveriges föreningar. Tack och bock! Och vill ni fortsätta stödja föreningslivet, då kollar ni givetvis på Bingolotto. Det gäller TV4 Plus och det är söndagkvällar klockan 19.00. Och första programmet den 11 januari så har vi Sven-Erik Magnusson på plats. Ja. Nu tycker jag vi tar och siktar in oss på nästa stora högtid. Men påsken, är inte det lite tidigt att börja fira den? Nej, men jag tänkte ju på nyårsafton, Pucko. Ja, just det. Jag hade glömt bort det. Tack och god kväll! Gott och gott nytt år! Tack ska ni ha! Det kanske blir ett skitår nästa år. Eldsjälsgalan med miljonbingo presenterades i samarbete med Volvo, Göteborg, Solresor och Folkspel.